Jag står här med årets första nyförvärv, Joel Rajalax. Välkommen till Åtvidaberg. Tack så jättemycket. Till att börja med, kan du berätta lite om dig som fotbollsspelare? Ja, jag är en forward, 19-årig forward, vänsterfotad, snabb, bra avslutare och hårt arbetande. Hur ser du på att spela i OFF kommande säsongen? Det ska bli jätteroligt och en stor utmaning och det känns jättebra att ta det här steget nu. Och, jo, det känns bra. Gör det. Vad gör du på fritiden? Ja, det är väl som de flesta fotbollsspelare. Jag är väl sportfreak rakt igenom, spelar tv-spel, kollar mycket sport i allmänhet och tycker om att umgås med min flickvän och kolla lite runt lite så. Det är väl, ja. Du är uppfostrad i Enköping. Hur var det att lämna Enköping? Ja, det är klart. Jag spelar Enköping hela mitt liv och det är lite vemodigt att lämna, men det är roligt att man har varit med hela, ända från pojklagen i Enköping och ända upp i A-laget och sen kunna ta steget upp till Allsvenskan. Så det är bara roligt. Varför får valet på Åtvidaberg? Nej, jag fick ett bra intryck när jag var här i somras och spelade 2 U21-matcher och de var jättevälkomnande och intresserade redan från början. Och, så det kändes rätt redan från början. Så. Om man kollar på efter dagens träning, fick du plocka upp lite bollar och grejer. Hur har du tagit som av dina lagkamrater? Ja, det är väl så det är. Man är yngst och så man får väl plocka bollarna ett tag till. Så. Man är bara 19. Så. Men de har tagit emot mig jättebra. Så det är bra. Det är roligt. Om man kollar också lite grann, du har en bror som spelar i Djurgården. Ser du fram emot att möta honom i Allsvenskan? Ja, det ska bli roligt. Ska det faktiskt bli. Jag har faktiskt aldrig spelat mot honom, så det ska bli kul om man får chansen att spela mot honom och tvåla dit honom rejält. Okej, tack och lycka till. Tack så mycket.